Tjena, Kristoffer här från Bike i Trollhättan. Idag ska vi göra en video där vi pratar om hur man parar en telefon till TFT-displayen. Nu har vi en 1250 GS framför oss idag. Och till intercomet på din hjälm. I videon idag så kommer vi visa på Sena system till Neotec 2-hjälmen. Närmare bestämt Sena SRL 2-systemet. Det är exakt samma princip även om du har ett annat intercom. Så vi kommer inte prata så mycket om just intercomet i den här videon, utan snarare om hur man parkopplar på ett korrekt sätt för att få det så bra som möjligt. Då så, det första steget är att para telefonen till TFT-displayen. Det gör man väldigt enkelt på BMWs motorcyklar. Då går vi bara ner i menyn till settings, trycker oss vidare, connections. Den kommer att vara gråmarkerad i början. Det tar alltid lite tid för motorcyklarna att få igång Bluetooth-systemet. Så om motorcykeln är nystartad, vänta någon minut tills det kommer upp på skärmen så att den ikonen lyser. För att sedan gå in på connections. Det vi kommer att jobba med det är mobile device och rider's helmet. Tänkte att vi i första steget ska börja med just mobile device. Då trycker vi oss vidare. Pair new mobile device. Innan man går in där så är det bara att man går in på sin telefon och går in i Bluetooth-läget, ser till att det är påslaget så att motorcykeln hittar telefonen när man börjar söka som vi gör nu. Och då ser vi direkt att den hittar Kristoffers iPhone. Trycker vi oss vidare. Du kommer därefter att få frågan på din telefon om du vill parkoppla med motorcykeln. Då väljer vi att parkoppla. Vi väljer också accept på skärmen. Efter det får du frågan om du vill synkronisera kontakter och favoriter. Välj tillåt på den här så kommer din telefonbok att komma in i hjälmen. Vi kommer visa sen, det är väldigt smutt att använda sig av det systemet. Det är det första. Nu ser vi på TFT-displayen att mobile device är connectad med Kristoffers iPhone. Och nu ska vi para rider's helmet. Som sagt, nästa steg är ju alltså att para hjälmen till din TFT. På den här hjälmen så startar man intercomet genom plus- och centrumknappen. Hjälmen kommer då att starta. Det vi gör nu är egentligen att para TFT-displayen till intercomet som en mobiltelefon. På just den här så trycker man 10 sekunder på centrumknappen för att komma in i configuration menu. Det är det vi gör nu. Håller vi kvar efter intercom pairing. Configuration menu. Tills vi kommer till configuration menu. Trycker en gång på plusset. Phone pairing. Nu är hjälmen redo. Då ska vi gå in på TFT-displayen. Rider's helmet. Pair new rider's helmet. Och den hittar direkt Sena SRL V1. Det är den vi ska ta. Så. Det är egentligen hela processen i första skedet. Sen ska vi visa även hur man gör om man har en navigator också. Det vanligaste misstaget vi ser kunder gör är att man parar telefonen till intercomet. Och då blir det inte bra. Du ska para mobilen till TFT:n, TFT:n till hjälmen så att du får en slinga på allting. Kör du kopplingen telefon till hjälmen kommer den kedjan brytas. Och då får du inte de fina finesserna i TFT-displayen som man vill åt. Så att du kan komma åt din kontaktbok, lyssna på musik, alla de fina finesserna som TFT-displayen är utrustad med. Så som sagt, nu ser ni själva här på skärmen att mobile device parad med min telefon. Rider's helmet parad med intercomet. Går vi bak ett steg så ser vi nu telefonboken exempelvis. Vi går in på den. Oj. Trycker oss ner där. Kan vi gå in i telefonboken. Och då har jag alla mina kontakter inlagda. Så vill jag ringa någon så är det väldigt smidigt att bara gå in och göra det utan att egentligen behöva trycka någonting på hjälmen så kommer ljudet upp. Så då har vi visat telefonboken. Samma med musiken har du under media. Om du vill lyssna på Spotify måste du starta första låten via din telefon. Det har jag gjort nu så att den rullar här. Sen kan du väldigt smidigt, nu hör vi ljudet upp i hjälmen då givetvis, trycka oss ner på media. Ser vi att låten rullar här. Kan du enkelt byta låt
till nästa och bara bläddrar det fram och tillbaks. Väldigt smidig användning. Så bra att veta där. Och samma med alla andra funktioner egentligen. Att allting går från din telefon till TFT:n och upp till hjälmen. Får du en enkel och smidig användning med hjulet på motorcykeln. Så, nästa steg. Nu har vi utökat den här motorcykeln med en navigatorsexa. Alltså BMWs egna värsting GPS. Och många vill ju ha funktionen att man både har det vi precis gick igenom med TFT-displayen och GPSen. Det man gör då är att man parar den i ett separat läge till intercomet. Börjar vi med att sätta hjälmen i GPS pairing. Samma som vi gjorde innan, 10 sekunder på centrumknappen. Intercom pairing. Configuration menu. Phone pairing. Second mobile phone pairing. GPS pairing. Så, trycker tre gånger på plusset för att komma till GPS pairing. Nu är den redo att ta emot. Trycker vi här, inställningar, Bluetooth, sök efter enheter, OK. Och så väntar vi på att hjälmen ska ploppa upp, vilket den gör där, sena SRL, OK. OK. Och ja. Hjälmen kommer då att bekräfta att your headset is paired. Så. Nu har vi både musiken och alla kommandorna från GPSen upp i hjälmen. Samma med telefonsamtal och allt vad du kan tänkas vilja ha egentligen. Det här är det korrekta och mest smidiga sättet att para ihop för att få en enkel och trevlig användning med din motorcykel, intercom och telefon samt GPS. Det vanligaste misstaget också som vi ser, det är att det inte är den senaste uppdateringen. Om man gör den här parkopplingen och allting funkar och om det av någon anledning börjar krångla, så börja alltid med att felsöka om det finns senare uppdateringar att tillgå. Både på intercomet, din telefon framför allt och på GPSen. Kika så att det är senaste uppdateringen där, så kommer det förmodligen att flytta på smidigt. Hoppas att ni tyckte att den här videon var bra. Lämna gärna en like och en kommentar så försöker vi göra en ny video med det ni har som önskemål. Tack och hej!